Hej! Välkommen till tapetseraravdelningen. Jag heter Marita Ahlgren och jobbar som lärare här på tapetserarutbildningen. Här jobbar vi med gamla möbler, traditionella stoppningar från 1600-1700-talet och fram till nutid. Där det ibland kan vara till med extrema designade möbler. Grundprogrammet som man går igenom här består av olika delar och moment. Vi börjar med platssitsar och vilka stoppningar som ingår i där och sen ökar man på och får lära sig resårsnörning till fåtöljsitsar. Och vi bygger på sen ytterligare med armstöd och så vidare. Så att det är ganska brett. Och vi har ett stort samtalsprogram som vi går igenom också. Vi har en bra maskinpark här på skolan. Den här utbildningen syftar till att du ska bli färdig tapetserare. Du kan starta en egen tapetserarverkstad. Och vi jobbar väldigt mycket med entreprenörskap här på Hantverkscentrum. Det tycker vi är viktigt och vi vill att de flesta ska ha jobb när de kommer ut. Och vi hjälper till och stöttar i de målsättningar varje elev har. Så att om du har en affärsidé så kan vi hjälpa till, stödja dig i dina ambitioner och målsättningar med det. Innan man får börja jobba med kundmöbler så får man genomgå en grundutbildning. Där man får lära sig olika moment och tekniker för att klara av de olika svårighetsgraderna som det är på kundmöbler. Man kan även jobba med egna objekt. Vi har ett nära samarbete med industrin här i Tibro. Tibro är ju Sveriges möbelcentrum. Och vi har goda kontakter så man har stora möjligheter att göra praktik ute i industrin. Men även hos enskilda tapetserare om man vill prova på det. Vi tar även in gästlärare som har specialkunskap och kanske är något speciellt ämne som vi under terminen vill fördjupa oss i. Vi har bland annat bevarandeteknik. Som brukar vara några dagar då vi har en gästlärare från Kanada. Och sen jobbar vi gränsöverskridande med de olika utbildningarna här. Så att tapetserarna får en 3-veckorskurs inne på restaureringen. Där man lär sig att arbeta lite med ytbehandlingar, lite enklare reparationer och restaureringar av möbler. Och vi lär dig också att ta hänsyn till möbelns historia, till det kulturvärde som finns. Att man bevarar stoppningar, för det kan finnas mycket kulturellt värde i det. Inte bara hur möbeln ser ut i trädelen utan även i stoppningarna.